Lektion 1. Handla kläder. Hej Anna, har du någonsin shoppat kläder online? Hej John. Ja, jag har. Det är bekvämt. Men ibland är det svårt att hitta den perfekta passformen. Det är sant. Jag vill också se till att kläderna är av god kvalitet. Några tips. Tja, att läsa kundrecensioner kan ge dig en uppfattning om kvaliteten. Kontrollera också storlekstabellen innan du beställer. Bra poäng. Vad sägs om färger? Jag vill köpa en skjorta i en unik färg. Du kan använda färgfiltret på webbplatsen för att begränsa dina alternativ. Vilken färg tänker du på? Jag funderar på att skaffa mig en tröja i vinröd. Det är en rik, djupröd färg. Bourgogne är ett utmärkt val. Det går bra med många andra färger. Det är mångsidigt. Det var vad jag trodde också. Jag vill ha en skjorta som jag kan bära för olika tillfällen. Du kan välja en klassisk knäppad skjorta i vinröd. Det kan klä upp eller ner. Det är en bra idé. Jag kan bära den med jeans för en avslappnad look eller med klänningsbyxor för en mer formell look. Exakt. Det är alltid bra att ha mångsidiga bitar i din garderob. Jag håller med. Så, när jag hittar skjortan jag gillar, hur gör jag en beställning online? Vanligtvis lägger du till varan i din kundvagn och fortsätter till kassan. Sedan anger du dina frakt- och betalningsuppgifter. Okej, jag ska ge det ett försök. Tack för råd. Lektion 2. Resa utomlands. Hej Anna, har du någonsin rest utomlands? Jag planerar en resa och kan använda några råd. Hej John. Ja, jag har rest till några olika länder. Vart planerar du att åka? Jag funderar på att besöka Europa. Jag vill utforska olika kulturer och se kända landmärken. Det låter fantastiskt. Europa har så mycket att erbjuda. Vilka länder finns på din lista? Jag överväger Frankrike, Italien och Spanien. De har en rik historia och vacker arkitektur. Bra val. Varje land har sina egna unika attraktioner. Planerar du att besöka flera städer? Ja, jag vill få ut det mesta av min resa. Jag funderar på att börja i Paris, sedan Rom och slutligen Barcelona. Det låter som en väl avrundad resväg. Se till att kontrollera visumkraven för varje land. Kommer att göra. Jag behöver också boka boende. Några rekommendationer om var du ska bo. Det beror på din budget och preferenser. Du kan välja mellan hotell, vandrarhem eller till och med semesterbostäder. Jag föredrar något prisvärt men bekvämt. Kanske ett hotell eller ett trevligt vandrarhem. Leta efter recensioner och betyg online för att få en uppfattning om kvalitet och service. Det kan hjälpa dig att hitta den perfekta passformen. Bra idé. Jag ska göra lite forskning. Vad sägs om transport mellan städer?
I Europa är tåg ett populärt och bekvämt transportsätt. De kan enkelt ta dig mellan städer. Det låter som ett bra alternativ. Jag skulle gärna vilja se landsbygden när jag reser. Tågresor kan vara ganska natursköna. Det är ett fantastiskt sätt att uppleva Europas skönhet. Jag blir upphetsad över den här resan. Tack för all din hjälp. Lektion 3. Hälsosam kost. Hej Anna, jag försöker äta hälsosammare. Har du några tips till mig? Hej John, det är ett bra mål. Ett tips är att inkludera mer frukt och grönsaker i din kost. Det är vettigt. Några specifika frukter och grönsaker som är särskilt hälsosamma. Bär, som blåbär och jordgubbar, är packade med antioxidanter. Bladgrönsaker som spenat och grönkål är också näringsrika. Jag ska se till att lägga till dem på min inköpslista. Vad sägs om snacks? Jag brukar snacka mycket. Istället för att sträcka sig efter ohälsosamma mellanmål kan du välja hälsosammare alternativ som nötter, frön eller yoghurt. Det är en bra idé. Jag ska ha några av dem till hands för när jag blir hungrig mellan måltiderna. Ett annat tips är att dricka mycket vatten hela dagen. Det hjälper till att hålla dig hydratiserad och kan begränsa begär. Jag ska göra det till en vana att dricka mer vatten. Några förslag på hälsosammare måltidsalternativ. Välj magra proteiner som kyckling, fisk eller tofu. Inkludera fullkorn som brunt ris eller quinoa. Och glöm inte hälsosamma fetter som avokado eller olivolja. Låter läckert. Jag ska försöka införliva dem i mina måltider. Hur är det med portionsstorlekar? Var uppmärksam på portionsstorlekar. Det är lätt att äta för mycket, särskilt med större portioner. Användning lösning 4. Tidshantering. Hej Anna, jag har kämpat med att hantera min tid effektivt. Några råd. Hej John. Tidshantering kan vara utmanande, men det finns några strategier som kan hjälpa. Har du försökt skapa ett schema? Jag har inte riktigt gjort ett schema förut. Hur skulle det hjälpa? Att ha ett schema hjälper dig att fördela tid för olika uppgifter och aktiviteter. Det ger dig en tydlig plan för dagen. Det är vettigt. Hur börjar jag skapa ett schema? Börja med att lista alla uppgifter du behöver utföra. Tilldela sedan specifika tidsluckor för varje uppgift baserat på prioritet. Jag ska ge det ett försök. Vad sägs om distraktioner? Jag blir lätt distraherad. Att minimera distraktioner är viktigt. Försök att skapa en dedikerad arbetsyta och stäng av aviseringar på din telefon eller dator. Bra idé. Jag skapar en distraktionsfri miljö för att hålla fokus. Tänk om oväntade saker dyker upp. Lämna lite bufferttid i ditt schema för att ta hänsyn till oväntade uppgifter eller avbrott. Det hjälper dig att vara flexibel. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag ska se till att inkludera bufferttid i mitt schema. Några andra tips.
Dela upp större uppgifter i mindre, hanterbara bitar. Det gör det mindre överväldigande och lättare att hantera. Det är ett bra tips. Det är lättare att hålla sig motiverad när uppgifterna känns uppnåeliga. Tack. Lektion 4. Effektiv kommunikation. Hej Anna. Jag vill förbättra min kommunikationsförmåga. Några förslag. Hej John. Effektiv kommunikation är viktigt. Ett tips är att aktivt lyssna på personen du pratar med. Hur kan jag bli en bättre lyssnare? Ge din fulla uppmärksamhet. Behåll ögonkontakt och undvik att avbryta. Visa att du är engagerad i konversationen. Jag ska jobba på att vara mer närvarande i samtal. Vad sägs om att tala tydligt och säkert? Öva på att tala långsamt och uttrycka dina ord. Ta pauser när det behövs och använd kroppsspråk för att förmedla förtroende. Jag ska försöka tala tydligare och tryggare. Vad händer om jag blir nervös under samtal? Det är normalt att känna sig nervös, särskilt i okända situationer. Ta djupa andetag och påminn dig själv om att hålla dig lugn och sammansatt. Jag kommer att ha det i åtanke. Några tips för att förmedla dina tankar effektivt. Organisera dina tankar innan du talar och använd kortfattat språk. Var uppmärksam på din ton och tänk på den andra personens perspektiv. Det är bra råd. Jag kommer att arbeta med att uttrycka mig mer effektivt. Tack. Lektion 5. Söndagspicknickplaner. Hej Anna. Hur är vädret i söndags? Det ser soligt ut ute. Hej John. Det är verkligen en vacker dag. Ska vi ta en picknick på söndag? Det låter som en bra idé. Vart ska vi ta vår picknick? Vad sägs om parken nära sjön? Den har en härlig utsikt och gott om utrymme att koppla av. Det låter perfekt. Vilken tid ska vi träffas i parken? Vi träffas runt middagstid. På så sätt kan vi äta en lugn lunch och njuta av eftermiddagen. Låter bra. Vad ska vi ta med till picknicken? Vi borde packa några smörgåsar, frukt och snacks. Och glöm inte en filt att sitta på. Utmärkt. Jag tar med en kylare med uppfriskande drycker också. Vad sägs om några utomhusspel? Det är en rolig idé. Vi kan ta med en frisbee eller en fotboll för att spela några spel medan vi är där. Bra förslag. Det kommer att öka njutningen av picknicken. Ska vi bjuda in någon annan att gå med oss? Det är upp till dig. Om du har några vänner som vill gå med, känn dig fri att bjuda in dem också. Jag ska fråga ett par vänner om de är tillgängliga. Ju mer, desto bättre. Något annat vi behöver planera. Se bara till att ta med solskyddsmedel och hattar för att skydda oss mot solen. Säkerhet först. Absolut. Solskydd är viktigt. Jag ska påminna alla om att ta med sig solskyddsmedel. Ser verkligen fram emot vår picknick.
Lektion 6. Mest romantiska film. Hej Anna, har du sett några romantiska filmer nyligen? Hej John. Ja, jag såg nyligen Till Notebok. Det var otroligt romantiskt. Åh, jag har hört bra saker om den filmen. Vad tror du gör det så romantiskt? Väl, kemin mellan de två huvudpersonerna är påtaglig och själva historien är ganska hjärtvärmande. Det låter härligt. Jag älskar romantiska komedier. Har ni sett Sleepless in Seattle? Ja, jag har. Det är en klassiker. Hur karaktärerna möts av ödet är verkligen förtrollande. Absolut. Det är en perfekt blandning av humor och romantik. Vilka andra romantiska filmer rekommenderar du? La La Land är en annan vacker film. Musiken, dansen och den bittersöta kärlekshistorien gör det oförglömligt. Jag håller helt med. Musiken i den filmen är fantastisk. Det lägger till ett extra lager av känslor till berättelsen. Om du gillar perioddrama, Pride and Prejudice är ett måste. Kärlekshistorien mellan Elizabeth och Mr. Darcy är tidlös. Ja. Jag har hört bra saker om den också. Jag borde definitivt lägga till den på min watchlist. En annan klassiker är Casablanca. Romantiken mellan Rick och Ilsa är ikonisk och filmen har några oförglömliga linjer. Här tittar jag på dig, grabben. Den linjen är legendarisk. Jag ska se till att titta på det snart. Du kommer inte bli besviken. Det är ett mästerverk. Finns det några andra romantiska filmer du skulle rekommendera? En som kommer till minnet är Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Det är en unik uppfattning om kärlek och minnen. Det är ett intressant val. Jag har hört att det är tankeväckande. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Det är definitivt värt en titt. Föreställningarna av Jim Carrey och Kate Winslet är enastående. Jag litar på din rekommendation. Jag lägger till det i min lista. Tack. Du är välkommen. Njut av ditt filmmaraton. Låt oss komma ikapp senare och diskutera våra favoriter. Lektion 7. Säkra vår vistelse och planera aktiviteter. Hej Anna. Tror du att det är möjligt att säkra vår vistelse på hotellet under hela vår resa? Hej John. Jag tror att det är en bra idé att säkra vår vistelse i förväg för att undvika komplikationer i sista minuten. Det är vettigt. Låt oss boka hotellet under hela vår resa för att säkerställa en problemfri vistelse. Håller med. Det är bättre att ha allt ordnat i förväg. Har du förresten tänkt på de aktiviteter vi bör planera? Ja, jag tycker att det är viktigt att ha en lista över aktiviteter för att få ut det mesta av vår resa. Några förslag. Vad sägs om att besöka några historiska landmärken och museer? Det är ett bra sätt att lära sig om den lokala kulturen. Det är en fantastisk idé. Att utforska platsens historia och arv kommer att berika vår upplevelse. Vi bör också överväga att prova det lokala köket.
Det är alltid spännande att smaka på nya smaker och rätter. Absolut. Mat spelar en viktig roll för att förstå en plats kultur. Låt oss göra en lista över lokala restauranger att prova. Vi kan också planera några utomhusaktiviteter som vandring eller utforska de närliggande naturreservaten. Utmärkt förslag. Att ansluta till naturen och njuta av utomhusäventyr kommer att lägga till ett spännande element i vår resa. Glöm inte avkoppling. Det är viktigt att avsätta lite tid för att varva ner och ladda under vår semester. Du har rätt. Vi bör inkludera spabehandlingar eller strandbesök för att säkerställa att vi har en balans mellan aktivitet och avkoppling. Och låt oss inte förbise möjligheten att delta i lokala evenemang eller festivaler som händer under vår vistelse. Det är en bra poäng. Att uppleva de lokala festligheterna ger oss en inblick i platsens livliga kultur. Slutligen bör vi hålla ett öppet sinne och vara öppna för spontana äventyr och upptäckter längs vägen. Absolut. Att vara flexibel och omfamna oväntade möjligheter kommer att göra vår resa ännu mer minnesvärd. Jag ser verkligen fram emot vår resa. Det kommer att bli en otrolig upplevelse. Jag också. Jag är glad över att säkra vår vistelse och planera dessa fantastiska aktiviteter. Låt oss göra det till en resa att minnas. Lektion 8. Landskap, ruiner och Indonesien. Hej Anna, har du sett några fantastiska landskap eller besökt några gamla ruiner nyligen? Hej John. Ja, jag har tittat på Indonesien. Det har hisnande landskap och fascinerande gamla ruiner. Det låter otroligt. Vilka specifika landskap i Indonesien har fångat din uppmärksamhet? Risterasserna på Bali är helt enkelt fascinerande. Den frodiga grönskan mot bakgrund av bergen är hisnande. Jag har sett bilder på dessa terrasser och de ser verkligen fantastiska ut. Bali är verkligen ett paradis. En annan plats med anmärkningsvärda landskap är Komodo, Island. De robusta kustlinjerna och det turkosa vattnet är vykortsvärda. Jag har hört talas om Komododrakarna där, men jag visste inte att landskapen var lika fängslande. Absolut. Indonesien är en skattkista av naturliga underverk. Mount Bromo är en annan plats känd för sina spektakulära landskap. Ja. Soluppgången över den ulmande vulkanen måste vara en syn att se. Definitivt. Låt oss prata om de gamla ruinerna. Har du stött på några spännande? Ja, jag läste nyligen om Borobudur-templet i Indonesien. Det är en UNESCO:s världsarvslista med en rik historia. Det är fascinerande. De invecklade snidderierna och templets stora storlek gör det till en anmärkningsvärd kulturell plats. Jag har också hört talas om Prambanan-templet. Det är ett annat imponerande komplex med vacker arkitektur och hinduiska influenser. Indonesiens gamla ruiner ger en inblick i dess rika kulturarv. Det är en perfekt blandning av historia och konst. Absolut.
Att utforska dessa ruiner skulle vara som att gå tillbaka i tiden. Det är en möjlighet att lära sig och uppskatta det förflutna. Indonesien verkar som ett land med oändliga skatter att upptäcka. Jag kan inte vänta med att bevittna dess landskap och utforska de gamla ruinerna. Det är definitivt på min travel bucket list också. Låt oss planera en resa tillsammans och uppleva Indonesiens underverk från första hand. Det låter som ett fantastiskt äventyr. Låt oss få det att hända och skapa oförglömliga minnen. Jag är upphetsad över idén. Låt oss börja planera och göra vår indonesiska resa till verklighet. Lektion 9. Inställningar för konst och målning online. Hej Anna, har du sett några imponerande konstverk online nyligen? Hej John. Ja, jag har stött på några fantastiska bitar på sociala medier och konstwebbplatser. Det är jättebra. Målar du med oljor eller akryl? Jag är nyfiken på ditt föredragna medium. Jag föredrar akryl. De torkar snabbare och är lättare att arbeta med jämfört med oljor. Vad sägs om dig? Jag har provat båda, men jag lutar mig mot oljor. Jag tycker om oljefärgernas rikedom och blandningsförmåga. Det är intressant. Varje medium har sina unika egenskaper och tekniker att utforska. Absolut. Målning är en mångsidig uttrycksform som gör det möjligt för konstnärer att experimentera med olika medier och stilar. Det är fascinerande hur konstnärer kan förmedla sina känslor och berätta historier genom sina konstverk. Verkligen. Konst har makten att väcka känslor och ansluta människor med olika bakgrunder. Och med onlineplattformar kan konstnärer nå en global publik och få feedback från konstentusiaster över hela världen. Det är sant. Internet har öppnat nya vägar för artister att visa upp sin talang och få kontakt med andra kreativa. Det är inspirerande att se konstnärer från olika delar av världen dela med sig av sina unika perspektiv och tekniker. Online-konstsamhällen ger också möjligheter till lärande och tillväxt genom handledning och diskussioner. Absolut. Konstnärer kan lära sig nya tekniker, få inspiration och få konstruktiv kritik för att förbättra sina färdigheter. Det är ett fantastiskt sätt att engagera sig med andra artister och vara en del av en stödjande kreativ gemenskap. Och för konstälskare är det en skattkista av visuell glädje, med ett stort utbud av konstverk att utforska och uppskatta. Definitivt. Onlineplattformar har gjort konst mer tillgänglig och har demokratiserat konstvärlden till viss del. Det är underbart att se hur tekniken har förändrat konstlandskapet och förbinder konstnärer och entusiaster globalt. Jag håller med. Det är en spännande tid att vara en del av konstvärlden, både som konstnär och konstuppskattare. Lektion 10. Hotellbekvämligheter och gästkomfort. Hej Anna, har du någonsin bott på ett hotell som gav underbara bekvämligheter för sina gäster? Hej John. Ja, jag har upplevt några hotell som går utöver för att göra sina gästers vistelse bekväm. Det är fantastiskt att höra. Jag uppskattar alltid det när hotell prioriterar gästernas tillfredsställelse.
Absolut. En av de små men viktiga detaljerna är tillhandahållandet av handdukar och vatten i rummen. Det är en tankeväckande gest. Jag håller med. Efter en lång dag med resor eller utforskande är det så uppfriskande att ha färska handdukar och en flaska vatten lättillgängligt. Det är de små detaljerna som gör en hotellvistelse roligare och bekvämare. Definitivt. Jag uppskattar det också när hotell erbjuder en mängd bekvämligheter som ett gym eller en pool. Att ha tillgång till sådana faciliteter gör att gästerna kan behålla sin träningsrutin eller varva ner efter en hektisk dag. Absolut. Det är trevligt att ha alternativ för avkoppling och rekreation under din vistelse. En annan aspekt som bidrar till en trevlig hotellupplevelse är kvaliteten på sängkläderna. Verkligen. En bekväm säng och mjuka sängkläder kan göra en betydande skillnad för att säkerställa en god nattsömn. Det är viktigt för hotell att prioritera gästkomfort, eftersom en god vila är avgörande för en trevlig vistelse. Jag kunde inte hålla med mer. En väl utvilad gäst är mer benägna att få ett positivt intryck av hotellet. Förutom fysisk komfort är det också viktigt att tillhandahålla bekvämligheter som toalettartiklar och hårtork i badrummet. Absolut. Det sparar gästerna besväret med att packa dessa föremål och lägger till bekvämlighet för deras vistelse. Och låt oss inte glömma tillgängligheten av Wi-Fi. I denna digitala tidsålder är tillförlitlig internetåtkomst avgörande för många resenärer. Det är sant. Oavsett om det är för arbete eller fritid, att ha en stabil internetanslutning är avgörande för att hålla kontakten och få tillgång till information. Övergripande. Hotell som prioriterar gästkomfort och erbjuder tankeväckande bekvämligheter skapar en positiv och minnesvärd upplevelse. Jag kunde inte hålla med mer. Det är de extra detaljerna som gör en hotellvistelse verkligen exceptionell. Verkligen. Det är alltid ett nöje att hitta ett hotell som går den extra milen för att säkerställa gästernas tillfredsställelse. Absolut. Låt oss hoppas att fler hotell fortsätter att prioritera gästkomfort och ge underbara bekvämligheter. Lektion 11. Vandringslust och resedrömmar. Hej Anna. Har du någonsin stött på en region som låter så spännande att det omedelbart utlöste din vandringslust? Hej John, absolut. Det finns så många regioner runt om i världen som jag drömmer om att utforska. Det är underbart. Har du tänkt på vilka länder du vill besöka i dessa regioner? Ja, definitivt. Ett land som alltid har fascinerat mig är Japan. Blandningen av tradition och modernitet är fängslande. Japan är verkligen en anmärkningsvärd destination. Den rika kulturen, fantastiska landskap och utsökt mat gör det till ett måste. Jag håller med. Ett annat land som fascinerar mig är Brasilien. De livliga festivalerna, vackra stränder och Amazonas regnskog är lockande. Brasilien är också på min bucket list. Mångfalden i dess landskap och rytmen i dess musik och dans är otroligt lockande. Absolut. Det är fantastiskt hur olika regioner kan erbjuda sådana unika upplevelser och fånga vår fantasi.
Det är skönheten i resor. Varje land har sin egen charm och lockelse, väntar på att upptäckas. Verkligen. Att utforska nya kulturer, prova lokala rätter och fördjupa sig i traditionerna i ett främmande land är verkligen berikande. Det vidgar vårt perspektiv och fördjupar vår förståelse för den värld vi lever i. Absolut. Det är fascinerande att lära sig om historien, seder och traditioner i olika länder och deras folk. Och låt oss inte glömma de naturliga underverk som finns runt om i världen. De majestätiska bergen, fallande vattenfall och fridfulla sjöar. Naturen har ett sätt att fängsla våra hjärtan och påminna oss om skönheten och undret som omger oss. Det är så sant. Naturen har ett sätt att ödmjuka oss och fylla oss med vördnad och inspiration. Verkligen. Det är inte konstigt att resor är en så populär strävan. Det gör att vi kan ansluta till världen och skapa livslånga minnen. Absolut. Världen är full av underverk och önskan att utforska och uppleva dem är det som driver vår vandringslust. Låt oss hoppas att vi kan uppfylla våra resedrömmar och skapa oförglömliga äventyr inom en snar framtid. Jag kunde inte hålla med mer. Här är det dags att ge sig ut på nya resor och omfamna skönheten i vår värld. Lektion 12. Budgetvänlig hemuppdatering. Hej Anna! Har du några tips för att få ditt hem att kännas fräscht och inbjudande utan att spendera för mycket pengar? Hej John, absolut. Det finns många budgetvänliga sätt att ge ditt hem ett nytt utseende och skapa en välkomnande atmosfär. Det är fantastiskt att höra. Jag älskar att hitta enkla och prisvärda sätt att piffa upp mitt bostadsutrymme. Ett enkelt och billigt sätt är att ordna om dina möbler. Ibland kan en ny layout helt förvandla ett rum. Det är en bra idé. Det är fantastiskt hur ett nytt arrangemang kan ge ett rum ett helt nytt perspektiv. Ett annat tips är att rensa och organisera dina tillhörigheter. Ett rent och snyggt utrymme känns omedelbart mer inbjudande. Jag kunde inte hålla med mer. Att rensa bort onödiga föremål och hitta rätt lagringslösningar kan göra stor skillnad. Absolut. Och underskatta inte kraften i ett nytt lager färg. Det kan blåsa nytt liv i vilket rum som helst. Färg är ett kostnadseffektivt sätt att uppdatera utseendet och känslan i ditt hem. Dessutom kan du välja färger som återspeglar din stil. Ett annat billigt sätt att lägga till charm är genom att införliva inomhusväxter. De livar inte bara upp utrymmet utan förbättrar också luftkvaliteten. Jag älskar tanken på att ha växter inomhus. De ger en känsla av natur och friskhet till alla rum. Och på tal om naturen, att ta in naturligt ljus kan få ett utrymme att kännas ljusare och mer välkomnande. Det är sant. Att öppna gardiner eller persienner under dagen kan skapa en varm och inbjudande atmosfär. Dessutom kan du byta ut dina kuddar eller lägga till några nya i ditt vardagsrum eller sovrum. Att byta kuddar är ett enkelt sätt att introducera nya färger eller mönster och ge ditt utrymme en snabb uppdatering. En annan idé är att hänga konstverk eller fotografier på väggarna. Det ger personlighet och visuellt intresse till alla rum.
Jag håller med. Konstverk kan vara en konversationsstartare och en återspegling av din smak och stil. Slutligen, glöm inte doftens kraft. Att tända ett doftljus eller använda eteriska oljor kan skapa en mysig och inbjudande atmosfär. Det är ett bra förslag. En behaglig doft kan få ett utrymme att kännas mer avkopplande och välkomnande. Det handlar om att hitta små, prisvärda förändringar som gör stor inverkan på det övergripande utseendet och känslan i ditt hem. Absolut. Jag älskar tanken på att få mitt hem att känna sig fräsch och inbjudande utan att bryta banken. Det är en rolig och kreativ process, och det bästa är att du kan skräddarsy den efter din personliga stil och preferenser. Jag är glad att implementera några av dessa idéer och ge mitt hem en budgetvänlig uppdatering. Jag är säker på att ditt hem kommer att se fantastiskt ut. Njut av processen och omfamna den mysiga och inbjudande atmosfären du skapar. Tack så mycket. Jag uppskattar dina tips och uppmuntran. Här är ett friskt och inbjudande hem på en budget. Lektion 13. Att studsa tillbaka och bygga rutin. Hej Anna. Har du någonsin haft ett ögonblick där du tappade din rutin och var tvungen att börja långsamt för att bygga upp den igen? Hej John. Absolut. Det händer med de bästa av oss. Ibland kastar livet oss ur spår, och vi måste hitta vägen tillbaka. Jag kan relatera. Det kan vara utmanande att komma tillbaka till en rutin när du har fallit ur den. Definitivt. Nyckeln är att börja långsamt och ha tålamod med dig själv. Små steg kan leda till stora framsteg. Det är en bra poäng. Det är viktigt att inte överväldiga dig själv genom att försöka göra för mycket för tidigt. Exakt. Att ställa in uppnåbara mål och gradvis öka dina ansträngningar hjälper dig att återfå din rutin. En strategi som har fungerat för mig är att prioritera mina uppgifter och fokusera på de viktigaste först. Det är ett bra tillvägagångssätt. Genom att ta itu med de väsentliga uppgifterna kan du återfå en känsla av kontroll och bygga fart. Jag tycker också att det är bra att upprätta ett konsekvent schema. Att ha inställda tider för vissa aktiviteter kan ge struktur till din dag. Absolut. Ett välplanerat schema ger en ram för din rutin och hjälper dig att hålla dig organiserad. Ett annat tips är att börja med aktiviteter som du tycker om. Det kan göra processen att komma tillbaka till en rutin roligare. Det är sant. Att införliva aktiviteter som ger dig lycka och uppfyllelse kan motivera dig att hålla fast vid din rutin. Glöm inte att vara snäll mot dig själv på vägen. Bekräfta dina framsteg och fira små segrar. Självmedkänsla är avgörande. Kom ihåg att bygga en rutin tar tid och ansträngning, och det är okej att ha motgångar. Absolut. Allt är en del av resan. Omfamna processen och fortsätt framåt, även om det är i långsam takt. Och tveka inte att be om stöd om du behöver det. Vänner, familj eller till och med en mentor kan ge vägledning och uppmuntran. Det är en bra poäng. Att omge dig själv med ett stödsystem kan göra resan med att återuppbygga din rutin enklare.
I slutändan handlar det om uthållighet och konsistens. Fortsätt dyka upp, även på dagar då det känns utmanande. Håll dig engagerad och kom ihåg att varje dag är en möjlighet att göra framsteg och komma närmare din rutin. Exakt. Med tid och engagemang kommer du att hitta dig själv tillbaka i en rytm som fungerar för dig. Tack så mycket! Dina insikter och uppmuntran är verkligen värdefulla. Här är att studsa tillbaka och bygga en uppfyllande rutin. Lektion 14. Rekommendationer för restauranger. Hej Anna! Har du provat den nya italienska restaurangen i centrum? Jag hörde att deras spaghetti carbonara är riktigt bra. Hej John! Ja, jag har varit där och jag kan bekräfta att deras carbonara är utsökt. Den krämiga såsen är perfektion. Det låter fantastiskt. Jag är alltid på jakt efter en bra pastarätt. Har de några andra rekommendationer på deras meny? Absolut. Deras lasagne är också en publikfavorit. Den är skiktad med rik tomatsås, ost och smakrikt nötkött. Lasagne är en av mina favoriter genom tiderna. Jag måste definitivt ge det ett försök. Några andra rätter du skulle rekommendera? Prova definitivt deras margherita pizza. Skorpan är tunn och krispig och kombinationen av färska tomater, mozzarella och basilika är helt enkelt gudomlig. Jag är en stor beundrare av margherita pizza. Det är en klassiker som aldrig besviker. Vad sägs om aptitretare eller förrätter? Deras bruschetta är fantastisk. Den är toppad med mogna tomater, vitlök, färsk basilika och en klick balsamisk glasyr. Det är det perfekta sättet att börja din måltid. Jag älskar bruschetta. Kombinationen av smaker är alltid så uppfriskande. Finns det några vegetariska alternativ? Ja, det gör de. Deras aubergine parmesan är enastående. Den är panerad och stekt till perfektion, toppad med marinarasås och smält ost. Låter som ett bra val för vegetarianer. Jag är säker på att den är full av smak. Vad sägs om desserter? Du måste prova deras tiramisu. Den är lätt, krämig och har den perfekta balansen mellan kaffedrötta ladefingers och mascarponeost. Tiramisu är en klassisk italiensk efterrätt. Jag kan aldrig motstå en bra tiramisu. Jag ska spara lite utrymme för det. Är reservationer nödvändiga? Det är alltid en bra idé att göra en bokning, särskilt under högtider. Restaurangen tenderar att bli upptagen, så det är bättre att vara säker än ledsen. Det är bra att veta. Jag ska se till att ringa i förväg och säkra ett bord. Jag ser fram emot att prova deras rätter. Du kommer inte bli besviken. Maten, atmosfären och servicen är alla förstklassiga. Njut av din middagsupplevelse. Tack så mycket. Jag uppskattar dina rekommendationer. Jag är glad att njuta av lite äkta italiensk mat. Lektion 15. Navigera på en ny plats. Hej Anna, ser du några anställda här? Jag tror att de kan vägleda oss till vår destination. Hej John. Ja, jag ser någon där borta.
Låt oss närma oss dem och be om vägbeskrivning. Ursäkta mig, kan du snälla hjälpa oss att hitta vägen? Vi är lite vilse. Hej, vi försöker komma till destination. Kan du peka oss i rätt riktning? Tack så mycket för din hjälp. Vi uppskattar det. Ja, tack. Vi skulle ha vandrat runt utan din vägledning. Vi kommer. Tack igen för dina anvisningar. Ha en bra dag. Ja, tack. Ha en underbar dag. Anna, det är fantastiskt att vi hittade någon som vägleder oss. Det sparar oss mycket tid och ansträngning. Absolut. Att be om hjälp när vi behöver det är alltid ett klokt beslut. Det är viktigt att komma ihåg att det finns människor som är villiga att hjälpa oss på okända platser. Definitivt. Att vara öppen för att söka vägledning gör upplevelsen mycket smidigare. Dessutom är det en möjlighet att interagera med lokalbefolkningen och lära sig mer om platsen vi besöker. Det är sant. Det ger en personlig touch till vår resa och gör att vi kan ansluta till samhället. Jag är tacksam för personalens hjälp. Det får mig att uppskatta gästfriheten på denna plats. Det är alltid trevligt att träffa vänliga och hjälpsamma individer. Det lämnar ett positivt intryck. Absolut. Det sätter en bra ton för resten av vår tid här. Låt oss få ut det mesta av det. Håller med. Låt oss fortsätta utforska och njuta av vårt äventyr på denna nya plats. Definitivt. Jag är glad att se vad mer denna destination har i beredskap för oss. Jag också. Låt oss omfamna det okända och skapa oförglömliga minnen. Absolut. Låt oss få ut det mesta av denna upplevelse och vårda varje ögonblick. Lektion 16. Att söka ytterligare hjälp. Hej Anna. Tror du att vi kan ordna ytterligare hjälp om vi behöver det? Hej John. Jag är säker på att vi kan. Det är alltid bra att ha support tillgängligt när det behövs. Jag håller med. Låt oss fråga om det finns några tjänster eller resurser vi kan använda om vi behöver hjälp. Ursäkta mig. Finns det något sätt vi kan ordna ytterligare hjälp om vi behöver det? Det är fantastiskt att veta. Tack för att du gav den informationen. Ja, tack. Det är lugnande att veta att stöd är lättillgängligt. Vi uppskattar din hjälp. Det är bra att veta att vi kan lita på ditt team om behovet uppstår. Absolut. Det är viktigt att känna sig stödd och ha sinnesfrid under vårt besök. Jag är glad att vi har tillgång till ytterligare hjälp om det behövs. Det får mig att känna mig mer lugn. Samma här. Att veta att hjälp bara är en begäran bort är tröstande. Det är alltid bättre att vara beredd och ha alternativ tillgängliga om vi stöter på några utmaningar.
Definitivt. Att vara proaktiv och söka hjälp vid behov kan göra stor skillnad. Dessutom visar det att platsen vi besöker värdesätter besökarnas tillfredsställelse och välbefinnande. Absolut. Det är ett tecken på utmärkt kundservice och en välkomnande miljö. Jag är tacksam för försäkran och villighet att ge ytterligare hjälp om det behövs. Jag också. Det förbättrar vår övergripande upplevelse och hjälper oss att få ut det mesta av vår tid här. Låt oss komma ihåg att använda tillgängliga resurser om vi befinner oss i nöd. Det är bättre att be om hjälp än att kämpa ensam. Absolut. Att be om hjälp är ett tecken på styrka, och det kan leda till bättre resultat. Jag är glad att vi hade det här samtalet. Det är en viktig påminnelse om att söka hjälp när det behövs. Jag håller med. Det är alltid bättre att vara proaktiv och säkerställa en smidig och trevlig upplevelse. Tack för att du diskuterade detta ämne med mig. Det har varit insiktsfullt och hjälpsamt. Lektion 17. Utbyte av träningsrutiner. Hej Anna, jag hörde att du gillar fitness. Det är jättebra. Vilken typ av träningsrutin följer du? Hej John. Ja, jag tycker om att vara aktiv. För närvarande gör jag en kombination av konditionsträning och styrketräning. Det låter intressant. Hur ofta deltar du i din träningsrutin? Jag siktar på minst 3-4 sessioner per vecka. Det hjälper mig att upprätthålla konsistens och se framsteg. Konsekvens är verkligen nyckeln. Vilka specifika övningar inkluderar du i dina konditionsträningar? Jag gillar att blanda ihop det. Jag springer, cyklar och simmar ibland för mina konditionspass. Det låter som ett väl avrundat tillvägagångssätt. Vad sägs om styrketräning? Vilka övningar fokuserar du på? Jag införlivar en mängd olika övningar som knäböj, lunges, armhävningar och tyngdlyftning för att rikta in mig på olika muskelgrupper. Det är viktigt att arbeta med olika muskelgrupper för total styrka. Har du några favoritövningar? Jag tycker verkligen om att göra deadlifts och kettlebellgungor. De utmanar mig och ger en fantastisk helkroppsträning. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att ha övningar som du verkligen tycker om. Hur håller du dig motiverad att hålla dig till din rutin? Jag hittar motivation från att sätta mål och spåra mina framsteg. Det håller mig ansvarig och driven att fortsätta. Att sätta mål och spåra framsteg är effektiva sätt att hålla sig motiverad. Har du några tips för någon som startar en träningsrutin? Absolut. Börja litet och öka gradvis intensiteten eller varaktigheten. Hitta aktiviteter du tycker om för att göra det mer hållbart. Och glöm inte att lyssna på din kropp och ge den ordentlig vila. Det är värdefulla tips. Att börja smått och hitta njutning i processen är viktiga faktorer. Hur säkerställer du att du får tillräckligt med vila och återhämtning? Vila är avgörande för muskeltillväxt och övergripande välbefinnande.
Jag ser till att införliva vilodagar i min rutin och prioriterar kvalitetssömn. Kvalitetssömn och vilodagar förbises ofta, men spelar en viktig roll. Har du några favoritsnacks eller måltider efter träning? Efter träning brukar jag ha en proteinshake eller en balanserad måltid med magert protein, kolhydrater och grönsaker. Det är ett smart val. Att fylla din kropp med rätt näringsämnen är viktigt. Hur håller du din träningsrutin intressant och undviker tristess? Jag blandar ihop mina träningspass genom att prova nya aktiviteter eller gå med i gruppklasser. Det håller saker fräscha och förhindrar monotoni. Att prova nya aktiviteter och gruppklasser är ett bra sätt att hålla saker spännande. Tack för att du delar med dig av din träningsrutin. Du är välkommen. Det var trevligt att diskutera fitness med dig. Har du några träningsmål eller rutiner du följer? Jag utforskar fortfarande olika aktiviteter, men jag siktar på att införliva mer styrketräning i min rutin. Dina insikter har varit till hjälp. Jag är glad att jag kunde ge några insikter. Jag är säker på att du hittar en rutin som fungerar för dig. Lycka till med din fitnessresa. Tack så mycket. Jag uppskattar ditt stöd och uppmuntran. Här är våra hälso- och fitnessmål. Lektion 18. Kontrollera efter tomater. Hej Anna, jag undrade, har vi också tomater hemma? Hej John. Låt mig kolla. Ja, det gör vi. Vi har några mogna tomater i köket. Det är jättebra. Jag funderade på att göra en färsk tomatsallad till middag. Låter läckert. En tomatsallad skulle vara ett uppfriskande och hälsosamt val. Definitivt. Jag älskar de livfulla färgerna och smakerna av färska tomater i en sallad. Det är ett utmärkt sätt att njuta av tomatens naturliga sötma och saftighet. Absolut. Jag lägger också till några gurkor och en klick balsamisk dressning. Kombinationen av tomater, gurkor och balsamico låter förtjusande. Det är en enkel men smakrik kombination. Har vi några andra grönsaker som skulle passa bra i salladen? Vi har lite paprika och rödlök. De skulle lägga till en fin krunk och syrlighet till salladen. Perfekt. Jag ska hacka upp lite paprika och skiva rödlöken tunt för att lägga till blandningen. Det låter som ett fantastiskt tillägg. Salladen kommer att vara färgglad och fylld med näringsämnen. Verkligen. Färska grönsaker gör varje maträtt mer näringsrik och trevlig. Absolut. Det är viktigt att inkludera en mängd olika grönsaker i våra måltider. Jag håller med. Det säkerställer att vi får en bra balans mellan vitaminer, mineraler och fiber. Och det ger konsistens och smaker till våra rätter också. Definitivt. Jag ser fram emot att njuta av tomatsallad ikväll. Det kommer att bli en välsmakande och hälsosam måltid. Glöm inte att strö några örter för extra smak.
Bra poäng. Jag ska plocka lite färsk basilika från vår örtagård för att garnera salladen. Färsk basilika kommer att lägga till en härlig arom och förbättra den övergripande smaken. Bra idé! Tack så mycket. Jag tycker alltid om att experimentera med olika smaker i min matlagning. Det är det som gör matlagning roligt och kreativt. Att prova nya kombinationer håller saker intressanta. Absolut. Och det gör att vi kan upptäcka nya favoriter på vägen. Att laga mat tillsammans och dela måltider är ett underbart sätt att binda och skapa minnesvärda upplevelser. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en speciell tid att ansluta och njuta av varandras sällskap. Väl sagt. Låt oss göra denna tomatsallad till en utsökt del av vår kväll. Jag är upphetsad. Tack för att du bekräftade att vi har tomater. Låt oss börja med salladen. Lektion 19. Att erövra rädslor och ta stora steg. Hej Anna. Något otroligt hände mig nyligen. Jag mötte min största rädsla och tog ett stort steg. Hej John. Det låter fantastiskt. Att möta vår rädsla kan vara utmanande. Kan du berätta mer om det? Visst, jag har alltid varit rädd för att tala offentligt, men jag hade nyligen möjlighet att hålla en presentation för en stor publik. Wow, det är verkligen ett stort steg. Hur förberedde du dig för att övervinna din rädsla för att tala offentligt? Jag anmälde mig till en kurs för offentliga tal och övade regelbundet. Jag visualiserade också mig själv med en säker och engagerande presentation. Det är ett bra tillvägagångssätt. Övning och visualisering kan hjälpa till att bygga förtroende och minska ångest. Hur gick själva presentationen? Det gick förvånansvärt bra. När jag började prata, mina nerver satte sig och jag kunde leverera mitt budskap effektivt. Det är fantastiskt att höra. Att kliva ut ur våra komfortzoner kan leda till personlig tillväxt och nya möjligheter. Vad lärde du dig av denna erfarenhet? Jag lärde mig att möta våra rädslor öppnar dörrar till möjligheter som vi aldrig trodde var möjliga. Det är befriande och bemyndigande. Absolut. Att övervinna vår rädsla ger oss en känsla av prestation och ökar vårt självförtroende. Några råd till andra som står inför sin rädsla. Jag skulle uppmuntra andra att ta små steg mot sin rädsla. Varje steg, oavsett hur litet, för oss närmare att erövra dem. Kloka ord. Att ta små steg gör att vi gradvis kan bygga vårt mod och motståndskraft. Några framtida planer för att fortsätta möta dina rädslor. Definitivt. Jag vill fortsätta att pressa mig utanför min komfortzon. Jag tror att det är nyckeln till personlig tillväxt och självupptäckt. Det är inspirerande. Att ständigt utmana oss själva säkerställer att vi fortsätter att växa och utvecklas. Finns det något annat du vill dela med dig av? Jag skulle uppmuntra alla att omfamna sin rädsla och ta det språnget av tro. Belöningen och personlig tillväxt är verkligen värt det. Jag kunde inte hålla med mer. Att gå ut ur våra komfortzoner är där magin händer. Tack för att du delar din otroliga resa.
Tack så mycket. Det har varit en transformativ upplevelse och jag hoppas att det inspirerar andra att möta sin rädsla också.